Hur påverkar Sveriges handel av den ryska invasionen av Ukraina? Vid det här laget har ni säkerligen alla hört och läst om de sanktioner som EU och många andra länder världen över har infört mot Ryssland. De här sanktionerna täcker en mängd olika områden och jag ska försöka förklara lite grann om hur de ser ut och vad syftet med dem är, varför vi har infört de här sanktionerna. Men innan vi kommer så långt så ska jag lägga ett par ord på att förklara hur Sveriges handel med Ryssland har sett ut. Och här är siffran 1%, bra att komma ihåg. Om vi börjar med varuhandeln mellan Sverige och Ryssland och tittar på importen från Ryssland och exporten från Sverige till Ryssland, så är det ungefär 1% av den totala svenska handeln som sker med Ryssland. Importen är 1% och exporten är strax över 1%. Om vi tittar på tjänsterna så är det också ungefär 1%. Vår tjänsteexport till Ryssland, 1% av den totala svenska tjänsteexporten, och snäppet lägre för tjänsteimporten från Ryssland. Då är det 0,5 ungefär av den totala svenska tjänsteimporten. Vilka varor och sektorer gäller det här då? När vi pratar varuimport så är Ryssland stor, mäktig tillverkare av råmaterial, inte minst olja, diesel och anrikat uran. Och just de här tre områdena är de viktigaste importgrupperna för svensk del. Går vi över till exporten istället så är det mer avancerade varor där Sverige är generellt sett väldigt duktiga, där vi är konkurrenskraftiga. Vi exporterar till Ryssland mycket kemivaror, läkemedel, IT-telekomprodukter, transportmedel, alltså bilar, fordon och en hel del verkstadsprodukter. Vi har också statistik över hur många svenska företag som handlar med Ryssland. 2019 så var det 2600 svenska företag som på ett eller annat vis handlade med Ryssland. Om ni tänker på alla de här företagen och de personerna som arbetar i de här företagen så kan ni liksom skaffa er en bild av hur många det är som faktiskt påverkas av vad som sker just nu. Men svenska företag verkar ju inte bara i Sverige. De är även på plats i Ryssland. De har investeringar i Ryssland. De kanske har butiker eller driver verksamhet på något form i Ryssland. Och de har en massa ryska anställda. 2019 så var det nästan 13 500 personer som svenska företag hade anställda i Ryssland. Över till sanktionerna då. Det första jag ska säga är att det är viktigt att komma ihåg att de här sanktionerna givetvis riktar sig mot Ryssland men också Belarus, som bedöms vara en del i den ryska invasionen av Ukraina. Den första sanktionen som kom från EUs håll gentemot Ryssland, det var export- och importförbud av vissa varor och tillhörande tjänster. Den första varugruppen som EU förbjöd till Ryssland, det var flygplansdelar. Det här med tillhörande tjänster är också bra att förklara lite extra, tänker jag. Och om det är så att ett svenskt företag exporterar en maskin till Ryssland så är en tillhörande tjänst att någon kanske följer med och installerar den här maskinen eller visar hur den fungerar. Och även den typen av tjänster har då i vissa fall förbjudits att exportera till Ryssland. Vi har också exportförbud med varor med något som kallas dubbla användningsområden. Den här typen av varor kan användas både inom vanlig tillverkning men också inom tillverkning av militära produkter och material. Och de varorna är nu förbjudna att exportera från EU till Ryssland. Vi har något som kallas frysning av tillgångar för företag och privatpersoner. När man fryser en tillgång så kan det vara en finansiell tillgång som till exempel en rysk person har i en europeisk bank. Nu kommer den personen inte åt de pengarna längre. Men det kan också vara tillgångar. Om ni har följt nyheterna så kanske ni har hört om de ryska oligarkerna som har fått sina stora lyxjakter beslagtagna i EU exempelvis. Vi har sanktioner mot ryska banker och betalsystem. Det mest populära exemplet här är något som kallas Swift, där en rad ryska banker har uteslutits från Swift. Swift är ett sätt för banker att kommunicera internationellt, att facilitera betalningar mellan sig. Och nu har en del ryska banker alltså helt och hållet uteslutits från det här systemet. Så de kan knappt längre göra internationella betalningar. Vi har också andra typer av finansiella sanktioner. Bland annat förbud att handla med ryska värdepapper.
Ett värdepapper kan vara en statsobligation eller en aktie eller liknande. Så är du medborgare i Europa så kan du inte längre handla med den här typen av ryska värdepapper. Vi har också sanktioner mot resor och luftrum helt enkelt. Alltså för människor och varor som hindrar att de rör sig mellan gränser. Europeiskt luftrum är numera stängt för ryska flygplan till exempel. De får inte flyga över Europa. Vilket givetvis får stora konsekvenser för både varuhandel och tjänstehandel. Och vi har informationsförbud egentligen, eller där vissa ryska media har blockerats i EU. 2 kända exempel här är Russia Today, RT och Sputnik. Och EU gör helt enkelt bedömningen att de här media sprider en massa falsk information. Och det här ska inte vi ha. Vi ska inte ge dem en marknad för det inom EU. Och därför har de helt förbjudits att verka inom EU just nu. Det här var exempel på sanktioner som har införts mot Ryssland och Belarus. Men varför har vi dem? Vad är syftet med dem? Ja, syftet är egentligen ganska enkelt. Det är att Ryssland ska få ett så hårt slag att de blir isolerade, både ekonomiskt i första läget och sen på lång sikt att man försvagar deras tillverkningskapacitet. De ska helt enkelt få svårt att utveckla ny avancerad teknologi, inte minst inom det militära. Och på kort sikt så har man då lyckats skära av Ryssland från då till exempel stora internationella banktransaktioner eller handel med värdepapper. Så det är att frysa dem och att isolera dem. Det är det huvudsakliga syftet med sanktionerna. Vad som är viktigt att komma ihåg i sammanhanget, det är att EU, USA och andra länder som inför sanktioner mot Ryssland givetvis får sanktioner tillbaka på sig från Ryssland. Ryssland inför motåtgärder som många gånger liknar de sanktioner som vi lägger mot Ryssland. Och vad blir resultatet då? En ekonomisk käftsmäll egentligen. Alla länder som finns runt omkring i de tillverkningskedjor, i de internationella företag, i de personer som arbetar i olika sektorer påverkas på ett eller annat vis av det här kriget. Man kan tycka att det här är ett regionalt krig, att det är någonting som sker mellan Ukraina och Ryssland. Någonting som sker i det europeiska närområdet. Men många andra människor påverkas av det här också. I en global värld så påverkas priser på till exempel livsmedel, priser på drivmedel, inflationen i vår ekonomi. Så även om vi har en regional kris just nu så har vi globala konsekvenser av den.